William Eklund, 19 år gammal. Ändå är du här och nu inne på din tredje säsong i Djurgårdens herrlag. Om vi börjar där, hur snabbt har din karriär gått, tycker du? Men ganska fort, liksom som du säger. Mitt tredje år inne här i Djurgården. Fick chansen liksom tidigt av Djurgården. Och ja, det har gått väldigt fort, väldigt snabbt, så att jag liksom inte hunnit tänka jättemycket egentligen. Från i backabandet så är det ganska exakt 2 år sedan som du gjorde din debut för det här laget. Vad minns du därifrån? Borta mot Oskarshamn, kommer jag ihåg. Så att farsan hade letat där innan. Det var lite liksom spänt. Fick väl ganska sent reda på att jag skulle spela egentligen. Jag var på träning dagen innan. Och så kom det på kvällen dagen innan, tror jag, att jag skulle hänga med till Oskarshamn. Så att det var väl var sjukt mäktigt att spela liksom framför liksom så mycket folk som man inte gör i J20 eller J18 på samma sätt. Så att det var jättekul såklart. Hur gick matchen? Ja, vi vann. Kommer jag ihåg. Och för din del? Jag tyckte det gick bra. Självklart hade debutnerver. Man var bara kämpa sig liksom in hela matchen för att göra det bästa man kunde. Om det gick bra i debuten så har det gått minst sagt bra efter det. Vad kan du säga om de här senaste 2 åren? Om du bara får försöka summera dem på något sätt. Alltså väldigt roligt, kan man väl liksom sammanfatta det. Vi har gått väldigt fort uppåt och fått väldigt mycket hjälp på vägen, så ska vara tacksam för det. Men liksom det har hänt mycket, lite överallt tycker jag. Vi har fått testa på liksom mycket grejer och det har bara varit kul som jag sa tidigare. För om vi tittar på din utveckling så har den gått väldigt snabbt. Landslagsspel på olika nivåer, årets rookie SHL säsongen 2020-2021. Draftad som 7:a i sommarens NHL-draft. Hur allt det har varit och hur har uppståndelsen varit runt dig? Har du märkt av det på något sätt? Alltså, självklart har man märkt av lite runt omkring. Men samtidigt så är det en bra grej för mig att liksom få lära att fokusera på rätt saker. Jag har egentligen bara kunnat fokusera på det jag kan påverka och inte liksom allt runt omkring med uttagningar eller sådana grejer. Så att jag har fått bara... Ja, fokusera på det jag kan göra och det liksom försöka göra så bra jag kan. Det stora genombrottet på något sätt var ju förra säsongen där du också fick pris som årets rookie i SHL. Hur var det att få den, ska man säga, bekräftelsen? Alltså jättekul såklart. Det var ju en ära. Liksom man tycker att jag fick väldigt mycket hjälp runt omkring som jag kunde ta med dit, både familj liksom och spelare och ledare i Djurgården. Så att få det priset var en väldigt stor ära och få den av ligan sådär. Han ser på egen hand istället och det gör han ju bra. William Eklund, och det kommer också avgörandet. William Eklund avgör och bonuspoängen hamnar hos Djurgården. Och som sagt, i sommarens draft gick du som 7:a. San Jose Sharks var de som la beslag på dig. Vad minns du därifrån och från draften och den kvällen eller natten som det kanske blev? Nej, men det var en jätterolig natt såklart. Kväll också. Liksom hade mina vänner, min familj där. Att alla var samlade. Liksom en väldigt viktig natt för mig. Liksom den största dagen i mitt liv skulle jag säga. Och få hålla alla sina nära och kära, det betyder mycket. Så att, och få bli vald av San Jose också, de liksom hade redan en bra feeling när jag snackade med dem innan. Så att, ja, även hade en bra feeling efteråt. Och stora delar av hösten och sen sommaren spenderade du också i Kalifornien hos San Jose. Hur var det? Det var en bra, väldigt bra tid där. En bra lärdom för mig liksom, att få ta med mig in hit i Djurgården nu och försöka liksom, göra det bättre jag kan. Men också liksom, få se de här stora spelarna. Precis som jag kommer ihåg, man tog steget upp i Djurgården. Man fick se Josefsson, Strandberg, de här, hur de jobbade då också. Och man får se liksom, nu också får man ta lärdom av att spela där borta i San Jose. Jag tror att det är väldigt viktigt att man har liksom, idoler som man ser upp till, förebilder. Och det fick man fick verkligen en bra bild av hur pass seriösa de är utanför och, liksom, och på isen. Ja, för det var ju inte bara så att du åkte dit på en sensommarkamp, utan du tog det hela vägen, fick spela i NHL, gjorde flera matcher där och gjorde en hel del poäng och fick spela med de allra största som du är inne på. Allt det där måste ha varit häftigt, även om man kanske inte tänkte på det just då. Nej, absolut som du säger.
det är faktiskt sjukt coolt om man tänker efter. Att man kunde nästan inte föreställa sig det om man liksom, för att man blev draftad i sommar, att man skulle få liksom stå i samma omklädningsrum som Erik Karlsson och Brent Burns och de där spelarna. Så att för mig var det bara liksom en väldigt cool upplevelse. Men samtidigt bara försöka göra så bra intryck jag kan på både spel och leda där borta. Ja, för du levererade minst sagt på isen. Hur var det att i den miljön kliva ut och göra din grej? Alltså självklart så. Jag känner bra liksom förtroende där borta av dem, av hela ledningen. Liksom hade ett bra snack med dem om vad de ville av mig som spelare och se mig i framtiden. Och det skapar ju självklart lite mer trygghet tycker jag. Så att jag försökte egentligen bara gå in med liksom att jag ingenting att förlora egentligen. Utan jag gick bara in med och försökte göra min grej. Försökte spela så bra jag kunde. Och det kändes liksom bättre och bättre. Och där i slutet på hösten i november så togs det ut av San Jose att låna ut till Djurgården. Du vände hem. Hur gick tankarna där och vad var det som motiverade dig att komma hem? Ja, men först och främst så var det ju bara att liksom, och på något sätt acceptera San Joses situation där med den biten. Men självklart så blev jag också glad för att jag fick komma hem till Djurgården. Jag såg att liksom det, jag tycker på papper så har vi ett bra lag. Så att sen att vi inte har fått ut det i varje match. Det är det som var lite frustrerande för, tror jag, för allihopa i laget. Och jag såg väl bara chansen egentligen att vi har chans att klättra på något sätt. Och jag kan liksom komma hit och göra det bästa jag kan. Försöka liksom tillföra den energin och det spel jag kan. Och här i Djurgården så har du sällskap nu av Marcus Sörensen som har ett långt förlutet i Sharks. Har ni snackat något om vad som väntar där borta sen när du drar tillbaka? Ja, det har vi absolut. Det blev ganska naturligt när man liksom, att man pratar lite sådär. Så att han har väl tips om lite grejer och sånt där och lite, känner väl lite spelare liksom i San Jose som man också liksom har fått kontakt med och sånt där. Så att det var ju bara varit roligt att snacka med honom om liksom hur ett liv i Kalifornien kan se ut. William Eklund inne, hittar den över passningen och då är det 1-0 för Djurgården. Då vinner det där på vad som tog dig hem till Djurgården igen och hur det kändes att komma tillbaka hit. Vad betyder den här klubben och den här platsen för dig? Alltså jättemycket såklart. Det är liksom hela min familj har ju varit ägnat till Djurgården på något sätt kan man säga. Så att både i vått och torrt så har jag alltid varit djurgårdare, hela min familj. Så att se det tabelläge som är just nu gör ju ont såklart i ett hjärta. Och det är just den anledningen man verkligen vill liksom prestera så bra man kan. För man vill liksom ta sig därifrån så snabbt som möjligt. Och aldrig kolla bak. Så att det betyder jättemycket för mig såklart. Namnet Eklund är starkt förknippat med Djurgården. Mycket tack vare din pappa Christian, mer känd som Fimpen. På isen kanske inte så mycket jämförelse mellan er två som spelare. Men hur är det att liksom på något sätt gå ändå i pappas fotspår och få spela för Djurgården och komma fram här i samma miljö? Ja, men det är ju självklart det är kul. Så det, han har gjort ett liksom, avtryck i den här klubben på sitt sätt. Jag försöker göra på mitt sätt. Så att det liksom, tror jag att man liksom kommer ihåg det också. Att vi är helt olika på det sättet. Och vi, självklart är det kul att jag liksom spelar i hans klubb på något sätt. Men som du säger också, det tror jag att vi är ganska olika spelare på vissa sätt och vis. Så att, jag är bara glad att han har gjort ett så pass bra intryck i den här klubben. Vad skulle du säga förklaringen till att ni... Du inte blir någon ny Fimpen direkt spelmässigt, utan ni skiljer er ganska mycket. Spelstilen som han hade kontra den du har. Ja, det har inte blivit så bara. Det har blivit mycket... Ja, det jag alltid försöker göra är att hitta hans. Han har alltid varit bra på att liksom, ta tillbaka pucka, jobba. Han jobbar ju alltid hårt. Liksom. Så det spelet försöker man alltid ta med sig. Sen har man försökt att stå i garaget hemma och jobba på grejer som... Liksom, så man själv känner att det här var inte jobb så bra, så han som kom, liksom, han har fördelat till oss att det här kan man liksom, jobba på det här så kommer ni bli bättre spelare. Tittar vi längre ner i Djurgårdsled så har vi ju ytterligare en Eklund, brorsan Viktor i J18. Hur ser liksom, ska man säga, eran
är ert syskonskap ut? Jag antar att ni drillar varandra rätt rejält, både hemma och så vidare. Ja, absolut. Vi är jättekul såklart ihop. Han har gjort jättebra här i Djurgården. Det var nog inga tveksamhet om att han skulle till Djurgården när han väl fick frågan. Så att han är bara glad att få vara här. Och jag tror att det betyder mycket att, liksom, att för mig och för farsan att se han, att han också kommer upp och han blir en egen person. Och att liksom man inte jämför sig däremellan, utan jag vet att han kommer göra det han gör. För han är grym på det han gör, precis som att jag gör. Jag gör min grej. Så att jag tror att vi pushar varandra det. Att vi liksom, vi har väl samma efternamn, vi kommer från samma familj, men vi är lite olika spelare på sätt och vis. William Eklund då, utanför isen, vad är det för slags person skulle du säga, för en som inte känner dig? Ja, jag skulle säga att den är ganska social. Skulle säga att jag är liksom ganska öppen utåt. Kanske inte lika sprallig som farsan. Jag är lite överallt, ingenstans, men jag försöker liksom, ja, ändå vara lite lugn och sansad, samtidigt som jag gillar att alltid hänga med folk och ja, ha kul. Och som vi är inne på så är du resultatet någonstans av Djurgårdens talangfabrik och vår juniorverksamhet. Det är ju en verksamhet som fostrat många andra stora spelare, och kollar vi bara den här säsongen så har spelare som Liam, Läcki, Noah, Kalle, alla fått chansen i SHL. Alla rankas högt nu för sommarens NHL-draft tidigare, så du och Holtz gått samma väg. Vad är det som gör att DIF är en så bra miljö att utvecklas i? Jag tror att de bara har fått liksom att jag tycker att det har varit liksom bra från grunden, med allt med HG och liksom isträning. Det har varit mycket mängd, varit mycket skills och såna där grejer som jag tror att man inte får glömma bort om man är så pass ung egentligen. För det är väl det i slutändan som gör att man blir en bättre hockeyspelare. Att få jobba på de här skillsen och få jobba på det varje dag, och man har bra tränare och liksom ledare runt omkring sig som hjälper till att utveckla, som ser också individens utveckling. Och det tycker jag att det har varit bra. Och framtiden då? Tittar vi nu i sommar så hoppas vi att det blir ett JVM som går av stapeln då. Lite längre fram så är det ju San Jose Sharks och NHL som väntar på dig. Hur går tankarna? Nej, men att först och främst som du säger, ett JVM hade varit jättekul. För att det var ett snöpligt 2 år i rad för mig. Så att jag ser bara liksom, skulle jag få chansen att lira så kommer jag köra. Liksom det är ingen fråga om jag kommer göra eller inte, jag kommer ju köra. Så att för mig så hade det varit jättekul att självklart få köra JVM. Och sen, som du säger, så är vi på camp där i San Jose. Och ja, det ska bli kul det med. Och då kommer William Eklund. Vändningen. Eklund hittar in. Skakar av sig bevakningen och spelar fint! Och vilken passning, William Eklund! Här är öppet mål. Jakob Johansson, han läser en bok på andra sidan.